coming out here. Woohoo! Ja, god morgon allihopa. Nu ska vi fortsätta. Idag ska vi göra färdigt. Vi har varit och köpt mer trallvirke. Och Peter, han är i full gång. Mäter, borrar. God morgon Peter! Idag är det ju Peter som väljer musikvalet. Ja, så om en stund så är det Mr. Music som gäller. Får jag välja? Då sänks tempot, måste vi. Ja. Ja, vi kör på helt enkelt. Nu har vi kommit så här långt. Golvet är till 99,9% klart. Vi har en trapp som ska upp här. Räcket ska bort där. Och en Nova, ja, en Bebbe och en Peter. Och så håller vi på och försöker att få till lite grann så att det ska se lite snyggt ut här. Det har blivit lite böjt, så att det ska vi fixa till. Och så ska vi äta nu. Så vi ska gå in och fixa till. Barnen kommer. Sen så ska vi sätta trappor efter maten, Bebbe. Mm. Ja, vi ska ha ett trappsteg där också. I dörren. Då ska vi göra. Mm. Så nu går vi in och fixar. Förbereder vi badet, Anna. Vi kan ta upp det. Nu har vi äntligen kommit så långt att vi kan ställa upp badet på däcket. Så den här badbaljan nu ska nu äntligen upp på varandan på däcket. Och fyllas med vatten. Men vad sketet är. Ja, Anna. Det får vi göra rent. Kommer du hjälpa mig att bära, Anna? Hur mår ni, va? Bra! Bra! Har vi bestämt det yttre måttet? Nej. Hon satte foten hit. Jag vill att hon ska gå dit. Men det kan ha varit bra, eller? Mm. Nu ska vi koppla ner de brädorna, eller de reglarna, för de har jag köpt lite för höga. De ska vara runt 14 och jag har köpt 20. Ander neråt, tror jag. Eller? Så va? Mm. Vad snygg du blev nu. Tack. Han skulle ha mina hörselskydd först, men de luktar så jävla mycket, så han vill inte ha på sig. We'll be right back.
vad tycker du, Anna? Superbra. Bra, va? Ja. Nu har vi ett steg kvar, men måste fixa lite med dörren. Men kolla här, kolla här, kolla här. Grymt bra alltså. Aha. Ja, Peters förtjänst har varit här och sletit tillsammans med oss. Nu är ju däcket färdigt. Vi har gjort den här delen som är här. Vi har gått runt här. Den här är nästan färdig. Vi ska ta bort det här bruna och sånt runt. Och så. Och sen så har vi gjort hela detta här. Där kommer en stekhäll och grejer sen. Som vi har. Gått runt här. Så, och så har vi ju fått poolen runt här. Och fram hit. Haha, snyggt. Grymt tycker jag. Nu har vi ett steg att sätta där. Som vi måste göra. Men det gör vi inte än, för jag har inte riktigt allt material. Ja, bra va Bebbe? Kändes det bra? Det ska vi göra ett steg till där bara. Ja, poolen satte vi dit nu. Nu ska vi börja rensa, plocka undan. Vi ska bort med allt gammalt skräp och alla brädor ska vi lägga undan där borta så att det kommer på plats där. Och så ska vi försöka hänga lite grann här ikväll och bara mysa. Gött. Vad sa du? Vad är det här? Vad det är? Det är en gammal skruv. En gammal skruv är det. Nu sätter vi på musik och sen njuter vi. Ja, god kväll. Nu är det ju inte tisdag som det var för en sekund sedan, utan nu är det faktiskt fredag kväll. Vi har faktiskt under veckan varit iväg och kampat. Tyvärr så la jag ner filmningen. Det var, ja, det blev inte så bra helt enkelt. Men vi är hemkomna i alla fall och vi... Jag vill visa er vad vi har gjort. Kolla här. Nu har vi plockat undan här. Så nu är det rätt så rent och fint här. Anna har köpt ett par nya möbler. Som ska vara mysigt att sola i. Vi har rensat upp i trädgården. Här låg ju massa skräp överallt. Det är ju borttaget. Här var massa. Och så har vi fått upp våra veranda här. Är ju så himla nöjda alltså. Riktigt nöjda. Vi har bara sågat här nu som står kvar. För vi ska ju göra färdigt dörren. Melvin håller på att träna lite grann. Skönt. Ja, men det känns bra. Trappan blev bra. Det blev bra Melvin, va? Ja. Nej, så nu är det nästan färdigt. Som jag sa innan, det är ju dörren kvar och det är en trappa där borta. Och så är det givetvis det här kjolarna som ska... Här har vi ju en. Och sen så ska det bli en halv till här nere. Men ja, annars är det rätt så färdigt. Vi har... Oj, vad mörkt. Vi har inte jättemycket jord kvar. Ute på parkeringen. Om vi tittar här så ser ni att det är inte så mycket jord kvar. Det är faktiskt ganska lite jord kvar. Lite grann ska vi lägga på gräsmattan till. Men faktiskt inte så farligt. Det är inte så mycket kvar. Så det ska vi köra ifrån, härifrån. Och sen en sak till. Jag vet inte om jag har visat det. Kolla här. Är inte detta det sjukaste ni har sett? Ha? Här har vi träd. Här har vi träd. Som, jo visst har ni sett det. Jag visar ju det i... Jo visst har ni sett det. Jag visar ju det i släpet. Ja, så var det. Ja, herregud. Det här har inte gjort någonting med än så länge. Utan det här ska vi smörja upp och göra i ordning. Här har en konstgödselspridare. Som fungerar. Nu ska vi se här. Sen ska också smörjas upp. Det är faktiskt lite kanterna här som är lite dåliga bara.
Men annars så är den rätt så intakt. Lite smörja bara. Ja, så helt fantastisk kväll helt enkelt. Imorgon ska det vara kalas för Kevin. Så då får vi sjunga för honom. Vi har sjungit för honom givetvis, men det blir lite kalas, vi sjunger igen. Och vi har ju tagit fram stekhallen. Så den ska vi använda. Jag är så himla glad över att ha den, för den är så jädra fräsch. Vi har ju haft den på varenda sommarfest och vi har haft den varje år. Men den är ju så jädra fräsch. Kolla här. Nice. Så här ska vi alltså steka alla hamburgare imorgon till alla barn. Och så ska de givetvis få sitta här och gotta sig. Det blir bra. Ja, det var väl allt för mig ikväll. Jag önskar er en fantastisk, underbar helg framöver. Och det blir nog alldeles säkert en vlogg under helgen. Jag kanske säger vi syns imorgon, men det är inte säkert. Men vi syns imorgon helt enkelt. Gilla och dela, och är ni inte redan prenumerant så blir det. Och tänk på de här 1000 prenumeranterna. Kan ge 1000 kronor i presentkort. Antingen från Granngården eller Claes Olsson. Ha nu en trevlig kväll. Så syns vi i nästa video. Ciao.